Den här videon är sponsrad av NordVPN. Mer om det senare. Hej och välkomna till första intrycket. Och också välkomna till 2016 på för, YouTube. Felix glömde vår vanliga kamera, så att nu får vi använda den enda vi hade tillgänglig. Som är en gammal vloggkamera som vi hade till första så här guldtuben-vloggen. Lite sånt. Yeah. Ungefär 2014 till. Det till och med såg jag inte. Men den är väldigt grym, den här kameran. Alltså. Yeah. Alltså, det kanske inte är en gigantisk skillnad, jag vet inte. Det har ju varit något tillfälle som vi behövt byta till den mitt i en video. Mm. Ingen har kommenterat. Det är inget märkt. Men vadå? Ni har alltid skitkast kvalitet. Precis, alla er videos ser ut som skit ändå. Idag ska vi kolla på en väldigt speciell film, nämligen Dingo Pictures Muspolisen. Yes. Men det är inte den officiella, utan detta är några av våra tittare som har dubbat den själva. Ja, yeah. Tack så fan för att ni gjorde det. Det är ju många av de här Dingo Pictures som vi har sluppit på grund av att de inte finns på svenska. Mm. Så att det är verkligen fint av er att fixa det till oss. Så vi blir tvungna att se dem. Mm. Uppskattar det. Vi fick den här skickad till postboxen. Men det var ju en Blu-ray-skiva vi fick. Och den här datorn, också från 2014, den kan inte läsa Blu-ray. Nej. Som tur är så fick vi lite brev där de skrev om produktionen, va? Bakom kulisserna. Yay. Och då sa de att vi fick även den skickad på Twitter. Så vi hittade en YouTube-länk. Så nu, vi kan se den ändå. Här är ett litet brev med här också. Tjena, vi är ett gäng kusiner som har kollat på er sedan Wabbes begynnelse. Vi råkar även vara barnbarn till regissören av När karusellerna sover. Minsann. Som hem för den recensionen har vi nu svenskdubbat Mouse Police. Både filmen och DVD-omslaget har översatts direkt från engelska respektive tyska. Vi har försökt behålla mycket av den konstiga talrytmen och övriga fel från engelska versionen. Så låt alltså inte lura oss av vissa väldigt konstiga repliker. De ska tyvärr vara så. Det går ju inte att göra Dingo Pictures värre än vad de redan är. Så att jag menar typ så här. Mm. Eller går det. Det någon har tagit sig an utmaningen. Vem vet, vår farfar kanske är med som röstskådespelare i nästa dubbade dubbning vi tar oss an. Det hoppas vi fan. Det vill vi se hända alltså. Släkten Livmark hälsar. Tack så mycket. Hälsa tillbaka. Nästa gång får ni skicka en DVD, för vi har för gamla datorer. De klarar inte av sånt här alltså. Nej, jag tror inte min dator har inte ens en så här CD tray liksom. Okej. Okay. De rockiga förbande. Ser ut som någon, alltså de här Björnligan eller vad de heter. Yeah, från Kalanka. Mm. Alltså det är kanske meningen också. Det här är typ Musse Pig och Mimmi. Exakt. Så att, de har säkert bara snott rakt av. Alltså. Nå, Max, hur många poäng ligger du efter? Håll käften, Charlie Goda. Hur som helst, Sofia är ett år äldre än mig. Kom igen, Charlie. Låt mig ta en titt på din tidning. Kanske finns det några nyheter? Kom in, vad för nyheter skulle det kunna vara? Snyggt med den här också. Yeah, någon boxade mikrofonen. Ja. Det var någon som verkligen hatade att den började spela in detta. Bara, fuck det. Klättrar hon ut ur filmen där, ja. Max, kom fort! Vad hände? Du skulle inte tro det, men jag har blivit rånad! Hur kunde någon... Man skulle väl tro det, med tanke på situationen han var i. Du skulle inte tro det, varför jag är så här uppbunden. Ja. Va? Har du blivit rånad? Nej, det köper jag inte för 5 öre. Du har bundit fast dig själv, jag tror det. Ja, jag är ett självrån alltså. Min bil, vad här? Jag blev rånad! Men det är hjulspår! Titta! Va? Efter en bil? Som var det han sa att det var, va? Nu springdes min hjärna alltså. Nej. Det perspektivet. Allt är borta. De lämnade inte en ostsmula kvar. Oh boy! Willy kommer bli galen! Upp med händerna! Farbror Theobald! Det är bara vi! Alltså, jag kunde inte se med tanke på att han hade sin jävla mössa. Men farbror Theobald, det är vi som hittade farbror Willy och hans bil. Men det är båda två farbror till dem. Hela, det är mycket inne av den här bilen. Få, exakt, blev stulet. Nå, vad jag kan se alltihop. Ja, jo. Starkt. Verkligen. Jag har skrivit allting ni sagt. Nu är allt jag behöver en bild på er alla. Hur ofta ser man såna typ så här, alltså i liksom, vet du, i artiklar så är den bilden som står som en sån familjefoto. Ja. Typ bara, här blir någon hård. Det är så står de där. Det är okej. Han kommer alldeles strax.
Till och med fått till den fuckade inspelningskvaliteten på vissa grejer. Det är som att de ringde dem på telefonen och så pratar hon genom telefonen. Hallå, Amanda, kan inte du spela in en liten... Behövs en extra replik nu. Willy har blivit rånad! Vad menar du? Det är till och med en bild på oss i tidningen. Kolla! Läs det! Lös det. Vad skriker du? Lös det. För ytterligare information som leder till tillfångatagandet av dessa tjuvar. Dessutom att hon inte höll bebisen överhuvudtaget. Det där ska ju vara handen liksom. Ja, ja, ja. Han har tryckt upp den i röven på den eller någonting. Ja, liksom. Men som det håller liksom jättelångt inne och bebisen är här ute liksom bara. Ja, ja, ja. Trilla då, trilla då. Precis. Ja, det ser väldigt risky ut det där alltså. Mm. Alltså den ser ju orolig ut. Men bara jag kommer att trilla när som helst. Ja. Man blir orolig av att titta på den också. Lite så. det ansiktet. Och det här örat som är så mycket större än det andra örat. Ja, men det är inaveln. Det är det som jag har. Jag tror sådan mor, sådan barn. som han säger. Onkel Theobald! Vad är fel? Fel! Äntligen hände något spännande och jag... Vi får anta att det var med i originalet. Ja, jag är kommissarie Testa från Münster. Det här perspektivet... alltså... Vadå? Har du sett 3D-perspektiv innan? Mm, precis. Den där är i 5D. Den. ja, precis. De har gått beyond där. alltså, man kan ta oss till en annan dimension. Mm. Alltså. Det finns bara en sak som är värre än att kolla på Dingo Pictures och det är att få sina lösenord och kortuppgifter stulna på nätet. Visst, det kanske finns några grejer som är värre, typ som att bli överkörd av en ångvält eller trilla ner i en vulkan, men ni fattar, det är inte nice. Vill du slippa bli utsatt för det här så ska du använda NordVPN cybersäkerhetspaket. Alltså, för att skydda dina lösenord då. De kan inte skydda dig ifall du trillar ner i en vulkan. Än. Med NordVPN så blir allt du gör på nätet krypterat. Det gör det svårare för andra att komma åt dina lösenord och kortuppgifter eller se vad du gör på internet. Dessutom så får du just nu en stor rabatt på hela deras cybersäkerhetspaket plus 4 månader gratis. Allt det får bara runt 50 spänn i månaden när du skaffar en 2-årsprenumeration. Förutom NordVPN får du då 1 terabyte krypterad molnlagring med NordLocker och lösenordstjänsten NordPass som skyddar dina lösenord. Så gå in på nordvpn.com/Montefianton och använd kuponkoden Montefianton. Är du inte nöjd så kan du få pengarna tillbaka i upp till 30 dagar. Nu tillbaka till videon. Harry Potter signing out. Just vad jag tänkte. Allt pekar mot Rocky Rock för ligan. Rocky Rock för ligan! Den ökända Rocky Rock för ligan. Det var så bra när karaktär säger saker samtidigt på det sättet. Yeah. Man har ju velat vara med de få gångerna som det händer i verkligheten. Yeah. Att 2 personer säger det så. Oh, kolla! Där är bollen! Kan jag få den? Inte en chans, bollen är viktig bevisning. Den måste tas i laboratoriet för inspel. Oj, det är därför du håller den med dina bara händer. Lymmel! Hur dumt? Vad nu? Ingen aning. Båda på. Hur dumt? Vad nu? alltså. Ja, det var grym delivery på den. Mycket fin replik. Jag känner lukten av något. Har du en ny fotdeodorant? Åh! Oh. alltså, fotdeodorant, alltså det måste de börja lansera. Ja. Yeah. Vissa behöver det. Vissa, alltså. Så det är ju exakt sådär jag ser ut när jag joggar. Så jag relate ändå. Ser ut som en jävla råtta. Naja, spring runt med din ostdeodorant. Oh, jäklar du. Det är en animation den här. Det är nog den snyggaste lösningen de haft på en sån grej någonsin, tror jag. Han äter någonting. Ost. Det är en sån sportost som man tar när man får bulka liksom. Precis, precis. Ja, det brukar alltid ta när jag springer och tar en sån stor babybell-ost. Ja. Kolla vem som är här! Freddy Gorgonzola, en olympisk mästare! Ja, lite sport hade inte gjort dig någon skada. Om polisen vore efter oss hade du varit den första de fångade. Så lat och otränad som du är. en hemlig dörr. Ingången till avloppssystemet. Det är där Wabbo bor också, är det inte det? Han bor i ingången till avloppssystemet. Japp. Japp, det är Canon nu. Ja, alltså. Det precis det. Lösenordet är korrekt, men jag känner inte igen rösten. Mm. Skulle det vara att de sprang förbi? De två små molnen som dök upp i scenen. Och detta är ju den sweatshoppen med hundarna, eller vad det är? Just det, ja, det är samma ställe. Fan, allting hänger ihop i de här filmerna. Det är ju sån, alltså Dingo Pictures Cinematic Universe. Det där är min gamla rullbräda där borta.
Det där är min gamla rullbräda där borta. Precis varit på en telefon till Italien. Basen Alfredo Mozzarella är väldigt nöjd med alla. Men osten måste skepas till... Jo, men det var för det. Ta då denna osten ombord. Han som gjorde rösten, han är ju Lady Lyfsen, du vet, han den här kocken. Han typ såhär, druckit lite för mycket och bara... Ja. Typ såhär. En spindel! Wow, med 6-7 ben, eller vad den... Jag fångade henne. Jävlar i det, vilken... Jävla galna ögonen. Det var det för epilepsianfall han fick där alltså. Gå ut dit och se om det är en till där ute. Nej. Du vet vad den är, Emilit. Vad ska vi göra med den? Vad ska vi göra med den här tjejen? Det kommer att vara första så här dödsscenen i Ending of Kings. Ja. Vi måste halshugga henne. Det går första inte. Avrättningen alltså. Ja, precis. Fast i sig, där är ju en avrättning i grisungen. Alltså de där spindlarna. Varför har de 7 ben? Snälla någon. Typ så här. Varför har de gröna? Ja, det också. Det där är omöjligt. En ravakula i min källare. Är du helt säker? Nu använder du sist din källare. Min källare? Du har evigheter sen. Det är omöjligt att den här grejen finns i min källare. Jag har inte varit där på flera år. Det går inte. Vi måste vara väldigt tysta. Vilket skåp är det? Det enda skåp. Kan det vara det? Ja. Det är inte ett skåp, det är en hylla. Ja, ta det lite snabbare kanske. Det är lugnt nu, Sofie. Allt är okej. Okay. Spindeln bara, nej nu vågar jag inte längre. Egentligen borde ni två få era stjärtar smiskade. Men nu, jag måste berömma er. Bra jobbat. Ja, jag har grym delivery på den alltså. Det var bättre med göteborgska än annars. Det... Låt oss haffa dem. Upp mot väggen och håll uppe tassarna. Ja, allting löste sig. Nu kan alla äta ost igen. Iväg till sängs med er. Det är mitt på dagen. Iväg till sängs med er. Gå och lägg er utan kvällsmål. Ni får ingen ost. Det är liksom belöning för att ni fixar detta. Där har vi de svenska röstskådespelarna. Ja, ja, ja. Alltså det var grymt jobb alltså. Grymt jobb. Ja. Mycket, mycket bra. Mycket starkt. Alltså bra som är att ni lyckades få det lika dåligt som du kunde göra. Precis. Jag var ändå trovärdigt. Skulle yeah, kunna ha varit en riktig dubbning alltså. Exakt. Tack för att ni skickade in denna. Ja, tack så mycket alltså. Tack för att ni röstade fram den här på Patreon också, ni som gjorde det. Ja, tack och tack. Men ja. Det är alltid så när en Dingo Pictures-film blir framröstad så ska jag verkligen tacka. I don't know. Men den här var ändå underhållande i alla fall. Det var. Det var allt för idag. Ses i nästa video. Hej då! Hej då!